Wow, eller? Ja. Hur är internetuppkopplingen idag? Wifi funkar bra, tycker jag, datorn. Åh oh, nej. Sov du också här? Ja, Olof snurrar som en jävla väderkvarn. Jag kan visa hur Olof gör för att vända sig. Istället för att låta som en normal människa gärna. Så. Nej, det hade tagit alldeles för lång tid. Så det... Ja, han tar upp benen. Och sen sätter han fart på dem så att överkroppen får hänga med. Så han gör... Är du trött på sponsormeddelanden? Då har jag något för dig. Jag är nämligen inte sponsrad av X-Gamer. Så i den första videon så var det ju resan ner. Och i den andra videon var det när vi åkte och kollade på Syri Kalter, eller det blotta ögat. Men det var ju helgdagar. Och vi är ju faktiskt inte här på semester utan bara för att jobba någon annanstans. Så de är inte så representativa av hur vardagen här nere ser ut. Så jag tänkte att idag gör vi en sån här one day in my life video typ. Där jag visar hur själva vardagen här nere ser ut. Ska du ha något från affären? Ett kokstryk, tack. Då löser du det. Oh, tack. Absolutely zero täckning. Ja, men crème fraîche i alla fall. Jag hittar kaujoghurt. Det kan ju inte bli hur illa som helst, tänker jag. Man kan skriva yoghurt. Vad är han har klappbått? Nej, det är majs. Men i alla fall, vi tänkte gå ut på ett lunch-adventure. Bada lite. Och ha det gött. Inte Lurre, för han har slått sig. Jag tänker fan ligga still. Jag tänker dricka vatten. Och vara glad att medicinen funkar någorlunda just nu. Vad har du gjort? Vad har jag gjort? Jo, fan. Kommer det bli en ascool cut till när det här händer nu, eller? Jag tänker det. Asbra. Jo, vi var och kollade på topptorn häromdagen. Och jag kollade på det bara, fan. Det är ju rätt kul att ramla när man ramlar med rep. Så jag tänker, jag ska fan göra det där. Så jag gick dit, dagen på, gjorde det, var på sjukhuset och min rygg är trasig, eller jag var vad det är fel. Ont gör det i alla fall. Ja, det är det pesten som har kommit över hemmet? Det är en viktig del av detta. Det viktiga för mig är tidsåtgången, va? Vem behöver jobba? Vem behöver jobba? Nej, fy fan, vem behöver jobba? Vinst! Success at last! Nej, men det är klart, jag behöver jobba ikväll när det är mörkt och tråkigt. Ja, jag tänker det. Och så går vi i sol nu. Väldigt ska vi gå dit bort eller ska vi gå dit bort? Föräldrar är sol eller ska vi gå till Hoppalatorn? Hello. Hello. Lucky. Salut. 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 Nej, no, thank you. Thank you, but no. Nej. Fan, jag är fan för det. Ja, det kanske ska vara. Ja. Ja, men en till, en liten. Salut. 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 Oj. Hej då! Bye! Så här i Albanien då, så visade det sig att om du går in i en butik så får du sprit. Och om du köper någonting så får du sprit. Och om du säger hej då så får du också sprit. Om du lämnar en mink som dricks så får du också sprit. Höger sig. De vanligaste grejerna man får se här i Albanien är folk som har köpt in väldigt mycket byggmaterial. Bara tappat det lite här och där, fast i formen av hus.
rätt över hela landskapet här så har vi bara massor med albanska, ja det är ju inte hus utan albanska högar med byggmaterial i formen av hus. Titta ändå på höjden där ute. Vad gör vi nu? Går ner. Hoppas att det inte är någon orm i gräset. Ja, men det här kommer vi inte gärna igenom. Vi får gå. Där går det något som liknar en stig. Jävla tacksam att du tog. Fan vad mäktigt! Ja, man ser i alla fall inte in här på den här kameran, men tanken är att jag ska ta GoPro då och filma resten. Nej, fan, det djupade var jobbigt! Åh, what the fuck, den fortsätter in! Ja, här borta va? Så det var ju ett bra litet miniäventyr på lunchen slash eftermiddagen. Ett trevligt litet ställe i ett trevligt litet land. Så här bra går det för mig att jobba just nu. Jag håller på att installera CS2 på laptopen. Så jag sitter här och kollar på ett potentiellt äventyr för morgondagen. Och det är en mindre bergsbestigning va? Så 1000 meter elevation gain. Det är liksom lite mindre än Kebnekaise. Moderate, hard. Spännande. Men det kommer ju såklart inte hända i denna videon utan i nästa. Så då får ni prenumerera för mera. Ja, videon är inte slut här så jag ska ju inte dra mitt outro här. Men det är det ni får göra i alla fall. Får vi det med en tjursäker här nu? Vad är det som händer här då? Någon halvsketen salsa händer här. Jävlar, vad har du har byggt upp allt och inget. Oh, what the fuck, vad nice. Ja, nu jävlar har vi taco kvar här, förstår ni. Jag tror på att äta taco som man är för soppa måste ju vara lösning liksom. Det här, gott folk. Är en tacos. Anka, jag är på en balkong i Saranda i Albanien och kollar på Orion. Jag tänkte prova att köra ett CSG. Jag droppar dig ensam i alla fall. Rundan har alltså inte slutat för mig ännu. Jag ska bli disconnectad från gamet. Ja, så as it turns out. Det är tydligen inte optimalt att spela CS genom internetdelning med mobilen som i sin tur försöker nå en 4G-mast i ett land intill. Just nu sitter jag här ute på vår sekundära uteplats och tänkte avsluta dagen här. Men ja, då har ni fått följa med på hur en mera vanlig dag kan se ut i form av arbete under dagen. Någon kort utflykt och nu blir det tacofredag. Annars har det varit mycket att vi är ute på kvällen och äter på restaurang eller liknande. Men med fredag och lurreskada så passar det perfekt att ta en tacofredag nu. Och ja, med fredag innebär också att det är helg kommande nu. Och det är jag taggad på, dra och bestiga ett berg. Så om ni vill se det så kan ni prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Och det tycker jag göra. Hej då!